Jag hälsar er, mina älskade kosmiska systrar och bröder. Jag hälsar er med den 4:e filmen i denna serie om 8 filmer för att kunna leva sitt liv i högre andlighet, i harmoni med allt levande, ett liv i kärlek och tacksamhet, ett liv i kunskap och vishet och ett liv i samklang med allvetandet, eller det som många kallar för Gud. Idag vill jag tala om vreden, som är den värsta av sinneskrafterna. Vreden är oerhört destruktiv till sin läggning. Vreden ligger bakom det mesta av de hemskheter som sker på planeten jorden. Vreden skapar våld och vreden skapar krig. Vreden skapar oenighet inom familjer och mellan länder. Vreden skapar rädsla och osäkerhet. Och vreden skapar sjukdom, ohälsa och ond bråd död. Man kan även kalla vreden för sinnets sjukdom eller sinnets cancer. De individer som hänger sig åt vreden har placerat sig själva att efter döden finnas på den 4:e dimensionens lägre plan, där de inte längre kan skada sina medmänniskor som nått en lite högre andlig utveckling. Dock fortsätter deras degenerativa utveckling även i den 4:e dimensionen. Denna sinnessjukdom som kallas vreden manifesterar sig bland annat genom följande symptom: grälsjuka, tjat och gnat, kritik av sina medmänniskor, rasism och främlingsfientlighet, förebråelse av sina medmänniskor, önskan att skada sina medmänniskor, stridslystenhet och missnöjdhet. Enbart i det lilla fredliga landet Sverige orsakar vredens underavdelning, grälsjuka, tjat och gnat, 10 000 människors död årligen. Dessa människor har utsatts för tjat och gnat tills de till slut utvecklat allvarliga sjukdomar som de senare dött av. I det perspektivet förstår du säkert hur många människors liv som vreden tar globalt varje år, när man inkluderar mer våldsamma, krigförande och krigsdrabbade länder. För att undvika att man fastnar i vredens förfärliga bojor kan vi rekommendera följande. Ska vi kalla det medicin, när vreden ju är en sinnessjukdom. Undvik gräl, tjata aldrig, gnata aldrig, kritisera aldrig. Hänge dig aldrig åt rasism och främlingsfientlighet. Förebrå aldrig dina medmänniskor. Skada aldrig dina medmänniskor mentalt eller fysiskt. Motverka och neutralisera din stridslystenhet. Var aldrig missnöjd.
Var aldrig ledsårad, minns att det alltid är den som sårar dig som får negativ karma. Nästa vecka ska vi tala om sinneskraften, girigheten, som också är en farlig motståndare till själen, då den förstenar sinnet och motverkar all utveckling mot människostadiet. Med dessa ord omsluter jag er alla, mina kära systrar och bröder, i allomfattande kosmisk kärlek.